Hej och välkomna till Morgonsoffan Uppsala. Ett initiativtagande ifrån Styrelseakademin, Företagarna Uppsala och Vakna Uppsala. Och nu så kommer vi få ett par ord ifrån Erik Jonsson som är ifrån Styrelseakademin och efter honom ett par ord ifrån Monica Hedberg, Företagarna Uppsala. Över till dig, Erik. God morgon allihopa. Så, god morgon allihopa. Erik Jonsson heter jag, representerar Styrelseakademin Stockholm-Uppsala. Det här är andra avsnittet utav Morgonsoffan och idag har vi ett antal gäster med oss i studion från den mer regionala sidan, landshövding Göran Enander och Andreas ifrån Region Uppsala. Jag hoppas idag att vi kommer att få en annan inblick i det som sker runt omkring oss och som påverkar oss företag och ledning och styrelse. Så att, jag hoppas att ni får en bra dag idag. Åter till Monica direkt då kanske. Hej då, hej ska jag säga. Monica Hedberg, ordförande i Företagarna. Vi jobbar med företagarfrågor och det är ju väldigt viktigt för våra företagare här i länet att få så mycket adekvat information som möjligt i det här läget, och det här är ett sätt att göra det på som vi tycker är spännande. Så vi börjar väl helt enkelt, Veronica. Precis, och välkommen landshövding Göran Enander och Andreas Schultz, forskning- och innovationsdirektör. Men om vi ska reda ut så att vi alla förstår, vem gör vad? Man kanske inte riktigt har koll på det. Så att Göran, vi börjar med dig. Vad är din roll just nu och gör vad? Ja, jag har ju min grundroll. Jag är ju chef för Länsstyrelsen och det är ju statens representant i länet. Under krisen så har vi ju en del särskilda uppdrag. Vi har en krisledningsstab som alla län har och vi ska rapportera in till regeringen 3 gånger per vecka om läget i länet. Så att, och det rör ju bland annat hur vi ser på näringslivets situation. Och sen håller vi ihop kommunikationen i länet också. Och sen är jag då som ordförande i STUNS, våran stiftelse för samverkan mellan universiteten och näringslivet och samhället, har ju en viss roll här också. Vi försöker påverka regeringen i en viss riktning när det gäller stöd och annat. Så att jag ser mig väl som en länk mellan länet och regeringen. För vi har en del överläggningar också direkt med regeringen och statsminister vid några tillfällen. Mm. Andreas? Mm. Jag representerar ju Region Uppsala som är ju säkert mest känt för det arbete vi bedriver inom sjukvården. Och det är ju en vård som idag till mångt och mycket är fokuserad på att vårda de som har drabbats av coronaviruset och fått den här sjukdomen, covid-19. Det är ju ett arbete nu som har pågått på ett mer uppstyrt sätt sedan den här krisen inleddes. Man jobbar en stabsfunktion där man kan ta snabba operativa beslut för att se till att sjukvården bedrivs på bästa sätt och att alla som drabbas av den här sjukdomen och behöver sjukhusvård också får det, eller vård överhuvudtaget. Samtidigt så ska ju Region Uppsala också se till att människor som drabbas av andra akuta sjukdomar under tiden också får vård. Så det är ett ganska komplicerat uppdrag. Men hittills så är ändå bedömningen att det går efter omständigheterna väl. Mm. Så alla som behöver får den vård de ska ha. Ja precis, för då kommer ju en naturlig fråga i det som riktar sig till båda två. Hur mår vi i länet just nu? Alltså hur ser det ut? Om man tar vårddelen då så är det ju ett hundratal personer ungefär som vårdas på Akademiska sjukhuset och lasarettet i Enköping som har då covid-19 symptom. Det är ju en skala där vad personerna har för har drabbats av för symptom. Ett 20-tal ungefär vårdas då i en intermediär vård eller intensiv vårdsavdelning som är den så att säga tuffaste behandlingen. Men jag tänkte komma till en annan del av Region Uppsalas uppdrag också, för att vi har ett annan del av uppdraget som kanske inte är lika välkänt men som är minst lika viktigt i en sån här situation, och speciellt när vi vänder oss till länets företagare. Vi har ju ett uppdrag att vara regionalt utvecklingsansvarig. Det betyder att vi jobbar på olika sätt för att säkerställa att Uppsala län utvecklas på ett
hållbart sätt i en önskvärd riktning. Och en önskvärd riktning, det är någonting vi har kommit överens om tillsammans, olika aktörer i länet. Det är regionen, länsstyrelsen, kommunerna, frivilligorganisationer och näringslivet. Och grunden i det här ligger i en regional utvecklingsstrategi som fastställs vart fjärde år. Där finns liksom grunden av riktningen vart vi vill komma med vårt samhälle i Uppsala län. Och vi jobbar då på en daglig basis på att försöka driva utvecklingen mot de långsiktiga målen. Och där ingår ju också näringslivets utveckling på lång sikt. Göran, hur, om jag ställer frågan till dig, hur ser du på hur vi mår i länet just nu? Ja, alltså man ser allmänt, dels har vi ju hälsan och det är klart att det är ett pressat läge. Vi har snart 100 som har personer som har avlidit i länet på grund av corona. Och som Andreas sa, vi har ju, sjukvården är ju hårt belastad, men sen har vi ju en allmän stress i samhället kan man ju säga. Näringslivet, stora delar är ju satt under väldig press. Och jag såg att riksbankschefen jämförde det igår med 30-talsdepressionen. Så att bara det ordet gör ju att man får en känsla av att det är hård press. Och sen kan vi också se nu i många som förlorar, riskerar att tappa sina företag eller förlora sitt arbete. Och vi ser också effekter utav att våld i nära relationer ökar. Det blir en ökad spänning överhuvudtaget i samhället. Så att det är klart att vi är satt under press och dessutom så får vi inte fira Valborg i Uppsala. Nej. Det är ju dessutom det är tufft. Så det är allmänt lite grinigt kan man väl säga i samhället just nu. Men det är ju det som vi som sitter här har ett ansvar för att försöka ändå ingjuta någon form av framtidstro. Det är klart det här kommer att vända och då tror jag som vanligt att Uppsala står starkt. Men just nu är det tufft. Monica, du från företagarnas sida, hur går dina tankar kring nu när du har hört Andreas och Göran? Alltså, det är ju väldigt, väldigt många företag som drabbas på olika sätt. Och det som förvånade mig, det var ju att det var, även inom vården så drabbas man som privata vårdföretagare till exempel och tandläkare och sånt. Men där fanns det nog hjälpprogram som ni hade. Jag kan nämna någonting om det. Där är ju privata vårdföretag då, som har avtal med Region Uppsala som har hört av sig och sagt att på grund av den här epidemin så drar sig deras patienter för att komma till vårdcentralen eller det finns till och med medicinska skäl till varför de inte ska komma dit. Det kan vara personer som är riskgrupper och inte bör gå dit och deras besök kan vänta. Och det har ju gjort att de då har fått mindre intäkter än vanligt. Och där har Region Uppsala liksom fångat upp läget. Och det sista vi vill är ju att vårdföretag ska gå i konkurs eller behöva avskeda vårdpersonal som är så välbehövd. Verkligen. Så där har vi gått in och gjort en åtgärd. Och åtgärden är att de här vårdföretagen med avtal, de kommer att få samma ersättning som de fick i januari, det vill säga innan krisen. Så att de kompenseras helt och hållet ifrån de bortfall av patientunderlag här under den här perioden fram till, tror jag att beslutet är taget fram till och med maj. Det tycker jag är helt fantastiskt, för det är väldigt, väldigt många i den kategorin som drabbas. Sen överhuvudtaget så tror jag att man, det vi behöver göra, och som ni var inne på också, att det ger lite framtidshopp och lite tro att det här faktiskt kommer att gå över. För det går ju över. Ja, i alla fall hoppas för det. Precis, det är svårt att veta när, men man måste jobba parallellt med båda spåren. Både hantera det som är nu, men framförallt se vad gör vi fortsättningsvis för att kunna växa. Och det kommer ju nya näringar och det dyker upp nya tillfälligheter att göra bra affärer och så. Det här också. Precis. Jag tänkte Erik, ska vi flika in dig här också? Hur har dina tankar gått när du har hört både Monica, Göran och Andreas? Ja, jag tycker ju som jag har funderat på tidigare det här med skillnaden mellan regionalt och kommunalt. Det vill säga att någonstans så kan det finnas en inbyggd fundering för framtiden om regionen tillsammans med kommunen skulle kunna komma ännu starkare ut att skapa platser där man då kan återhämta sig. För det är en sak som de här företagen, de upplever en situation idag, men sen för framtiden att man på något sätt gör en väldigt tydlig aktion
för företagen och dess ledningar, och ett forum eller en plats där man kan diskutera framtidsfrågor. För det kommer ju vara de som är starka att gå ur det här, och då skulle man på något sätt vilja hitta ett stöd även regionalt då. Jag vet inte hur ni tänker på det, om det är tydligt nog. Var det tydligt, eller den frågan som Erik ställde? Göran, hur tänker du? Ja, vi har ju, det är ju det vi har använt den här stiftelsen stunds till, som inte behöver kanske ägna sig åt precis utav det här tuffa arbetet just nu, kan tänka lite framåt. Och det vi tänker särskilt på i Uppsala, i det även i ett nationellt perspektiv, det är ju våra innovations- eller kunskapsföretag som växer upp här, genom att det är en god jordmån för den typen av företag med universiteten och innovationsmiljön i stort. Och vi riskerar ju att tappa, de har ju inte så mycket i balansräkningen, utan de har ju ofta bygger på att man fått en del stöd och gjort egna insatser förstås. Och nu försöker vi, har vi skrivit till regeringen, och vill säkra att man ska kunna få de här stöden. Och det är inte rimligt att man ska till exempel gå in 50-50 mot offentligt privat, utan man måste ha en större andel offentlig finansiering för att klara de här. För att det är klart, i andra sidan så finns det då ett antal bolag som riskerar att försvinna härifrån, och de blir uppköpta. Och det, att det tillförs kapital utifrån behöver man ju inte generellt vara motståndare till, men det kan finnas att man blir uppköpt och försvinner härifrån på ett lättvindigt sätt, och att man blir alldeles för lågt värderad i relation ändå till det kunskapskapital som finns hos de här företagen. Det tror jag är otroligt viktigt, för det är de som kommer att dra igång och bära en hel del av Uppsala och länet, till och med Sverige skulle jag vilja säga. Andreas? Ja, jag håller med. Det är en jätteviktig insats där Region Uppsala också är med och stödjer fullt ut. Sen tror jag också att det finns en möjlighet att i krisens hetta hitta relationer och arbetssätt som kan visa sig vara användbara också i förlängningen. Idag så koordinerar vi ju ett flertal möten med till exempel kommunernas ledningar. Vi ska ha ett sådant idag. Vi koordinerar ett möte med kommunernas näringslivschefer, som vi normalt sett har 4 gånger om året. Nu har vi det 1 gång i veckan och mycket kontakter emellan. Och det är ju för att så snabbt som möjligt få ut information till alla berörda och säkerställa att vi alla har samma informationskunskap och att vi kan även ibland agera tillsammans och få en styrka i det. Och här är det ju inget läge att var och en behöver uppfinna hjulet själv, utan här delar vi med oss friskt för att det ska gå så bra som möjligt för alla kommuner i länet. Och jag hoppas ju att en del av de relationer som byggs upp och de forum som vi bygger kan vara användbara längre fram också, när vi ska då jobba tillsammans för att ta oss ut ur krisen och starta om Uppsala och säkerställa att näringslivet har så bra villkor som möjligt för att komma igång. Monica, vill du inflika? Ja, jag tänker just det här med framtidstro och tänker det här med finansiering som vi var inne på nu. Vi behöver bli starka också på att få igång det här privata investerandet igen. För det har ju lagt väldigt en blöt filt över hela den världen. Och jag satt i möte igår med ett nätverk bland inkubatorer. Som ifrån 6 andra länder. Och det enda landet av dem där är Österrike, Belgien, England, Holland och Sverige och Italien. Och det enda landet som hade fortsatt har investeringar på gång, det är Belgien. Så någonting har de gjort där som innebär att de fortfarande avslutar investeringar som var på gång tidigare. Folk är inte lika rädda där. Fast de har stängt ner samhället, så är det någonting annat som vi kanske skulle kunna kika på hos dem som skulle ge oss. För att få igång privata investerarna är superviktigt. För staten kan ju inte supporta hur mycket som helst, utan det här hjulet som rullar måste komma igång igen. Så det kan vara ett sätt att komma till rätta med det. Men fick du något tips ifrån Belgien i så fall? Nej, men jag ska faktiskt undersöka lite mer. För nu var det ett möte där vi kollade av hur hjälper de företag i respektive land. Och det ser ungefär likadant ut, men Belgien stack ut där. Och det är intressant. Och de kommer ju öppna upp nu också i de här länderna på ett helt annat sätt än de har gjort tidigare. Men det går alltså in riskkapital fortfarande in i systemet i Belgien? Ja, det var intressant. Mycket intressant. Så att jag ska titta vidare där. Då får vi återkomma på det från dig. Jättespännande vad som händer där. Andreas, du vill? Jo, att det är ju mycket
negativa nyheter nu, men vi har ju en del positiva också. Just när det gäller riskkapital så finns det fortfarande vissa investerare som fortfarande är villiga att gå in. Och framförallt gäller de här kanske lite långsammare processerna runt till exempel life science-företag och så vidare. Som kanske till och med kan gynnas av ett läge där hälsa står i fokus. Mm. Men det jag tänkte säga till dig Monica på det här, jättespännande att höra om de gör någonting i Belgien som vi kan lära oss av. Annars tycker jag att vi i det offentliga har ju ett ansvar att säkerställa att nu de här bolagen som gör fantastiska saker och därmed kan attrahera kapital, att de också får bra villkor och möjligheter att utvecklas. Och kan vi göra vår del, då är jag säker på att investerarna kommer tillbaks så fort de kan bedöma riskerna i sina investeringar. Och det vi behöver göra, det är att säkerställa att bolagen överlever tills situationen är lite mer stabil. Absolut. Sen är ju de offentliga investeringarna blir otroligt viktiga i en sån här situation. Och då tänker jag kanske inte bara att man investerar in i privata bolag, utan att man faktiskt genomför sina byggplaner och liknande. Och det kommer nog bli en utmaning, för nu är ju orderböckerna åtminstone hyfsat fulla inom byggsidan. Vi har ju ändå ganska mycket pågående projekt. Men när de tar slut, det är ju då det är viktigt att det offentliga vågar gå fram. Och också på infrastrukturinvesteringar. Det är ju viktigt, minst i den här regionen, att vi håller investeringstakten uppe på den delen. Mm. Och vi behöver bli bra på att attrahera kapital utifrån. Precis. Även i Sverige. Inte bara utländskt kapital, utan även i Sverige. Precis, precis. Erik, över till dig. Också om du har tänkt någonting här nu under tidens gång. Ja, jag tycker ju det här med att investeringar fortsätter låter ju väldigt intressant. Och vi har ju ett antal duktiga lokala investerare i olika nätverk. Och det vore ju fantastiskt att se om man kan få en möjlighet att kanske till och med investera i existerande bolag som kanske behöver det just nu. De har kanske startat, det behöver inte vara startat, så de har ju hållit på ett tag, men de behöver pengar just nu. Så att, jag vet inte, det kanske kan vara något för Connect respektive USA att hjälpa till att på något sätt skapa en investerarplattform för andra typer av bolag som kanske normalt inte söker pengar. Så det skulle vara intressant, tycker jag. Absolut. Mycket, mycket bra tankar. Också Erik, har vi fått in några tittarfrågor? Kanske inte har kommit än? Nej, inte den här morgonen. Nej. Men om vi var inne på framtid, och jag tänker då rikta sig till dig Andreas, vad är nästa steg i forskningen till exempel i framtiden till det här? Tänker du generellt eller kopplat till just covid-19? Precis, generellt till covid-19. Alltså när det gäller forskning så pågår den ju så att säga hela tiden. Staten har ju gett Vetenskapsrådet ett uppdrag och ett extra anslag på 100 miljoner kronor som kommer att fördelas i landet nu till de som har nystartade projekt runt covid-19. Och här kommer man nog att jobba på ett annorlunda sätt. Normalt sett är det en ganska lång process med en utlysning, ansökan och urval. Nu måste det gå mycket snabbare. Mm. Och just idag pågår ett möte med VR där man ska reda ut lite grann i de här detaljerna. Och vi hoppas väl att de här pengarna ska komma ut i regionerna, sjukvårdsregionerna, och kunna fördelas på ett lite snabbare sätt. Vi måste vara villiga att ta lite mer risker för att få igång forskningen runt den här sjukdomen, för att snabbare komma fram till bättre behandlingsmetoder, alla läkemedel. Så att vi lär oss, för det är fortfarande väldigt mycket som är okänt runt sjukdomen och viruset och hur det påverkar oss. Mm. Om vi ska avsluta, om man säger, vill ni skicka med företagarna från dig, Göran och Andreas och Monica, från början med dig, lite framtidshopp och framtidstro, vad vill du skicka med då? Ja, vi är i Sveriges mest dynamiska region, vi får aldrig glömma det. Vi har haft den absolut största procentuella befolkningstillväxten 4 år i rad. Vi växer, vi har 2 framstående universitet, de ligger i världsklass. Vi måste tänka det i en tid när vi har tusentals universitet, så ligger våra 2 universitet på topp 100 respektive topp 10 när det gäller SLU. Vi har en bra innovationsmiljö och vi är
spännande. Vi är inte alls en förvaltningsstad, utan vi är både och, vilket jag säger hela tiden. Och den här gränsen mellan Fyrisån kan vi glömma. Vi har så mycket broar över nu, så att vi har ett hyfsat, tycker jag, integrerat mellan vad ska vi säga, vetenskap och näringsliv. Så att i grunden, vi är en del av Stockholmsregionen. Vi har nära till Arlanda och resten av världen. Ung befolkning, relativt sett. Vi är välutbildade. Är det någonstans man ska lyckas efter en sån här dipp, så är det ju faktiskt i Uppsala. Mm. Så att håll ut är ju, och det är lätt att säga för mig, det förstår jag, men det ändå måste vara det budskapet. Har vi väl kommit på andra sidan, då har vi goda förutsättningar. Verkligen. Andreas? Ja, jag kan egentligen fylla på. Jag nämnde alla de goda förutsättningar som finns i Uppsala som vi ska ta vara på. De kommer finnas här när krisen är över också. Och någonting som är väldigt viktigt här, det är att vi har en väldigt bra samverkanskultur där vi alla pratar med varandra. Vi har nära till varandra, det är öppna dörrar överallt. Och det är också förutsättning för att kunna lyckas riktigt bra. Och sen det som jag skulle säga också till företag som upplever problem, det är ju att det finns ju hjälp att få. Region Uppsala äger ju 49% av Almi i Uppsala till exempel. Och Almi har ju öppnat dörrarna för alla företag som behöver rådgivning. Och de har ju också möjlighet att förmedla finansiering till en del av företagen. Inte alla, men till en del. Så har ni inte ännu fått någon hjälp och känner att ni behöver det, så har Almi sin dörr öppen för de företagare som behöver lite hjälp på vägen. För kan man bara komma över den här krisen, vem vet hur länge det håller i sig, ett par månader kanske, vi vet inte vad som kommer därefter, men klarar man att övervintra sitt företag genom det, så finns det väldigt goda möjligheter att dra igång när det väl vänder. Monica från Företagarnas Uppsala. Ja, nej, jag tänker att framtidstron är väl superviktig. Jag tänker också på innovationsstödssystemet. Uppsala Innovation Center har ju också tillsammans med kommunen Företagsakuten, som vi pratade lite grann på förra avsnittet. Absolut. Och där finns det också väldigt många som söker nya företagare nu. Det är jättekul, för att det kan vara risken, tänker jag, att man inte vågar starta företag nu. Men man ska veta att man är i goda händer här i Uppsala, att vi hjälps åt. Mm. Och att alla i Företagarnas styrelse, en kompetent styrelse, tar emot frågor om det är någonting man undrar, att man vill slussas vidare eller på något sätt få hjälp. Så att kontakta oss. Tack för era ord, och det gav mig hopp i alla fall och varm om hjärtat. Jättetack för att ni tog er den här tiden, när jag vet att det är en stressad tid också, ont om tid, att ni vill komma hit till Morgonsoffan Uppsala. Men jag vill i alla fall passa på att önska er en god valborg. Ja, tack så mycket. Till er. Ja, tack. Och tack till Erik från Styrelseakademin. Nästa gång vi ses är den 13 maj, och då har vi Rickard Rönnblom från BDO:s revisionsbyrå, och vi har Andreas Sjödin från Agenda advokatbyrå. Och jag vill också passa på att tacka Agenda advokatbyrå att vi fick låna era fina lokaler. Med det så önskar jag er alla en god valborg. Ta hand om varandra och var rädda om varandra och håll avstånd. Tack, hej då!